heter jag. Jag är 17 år och bor i Uppsala. Jag undervisar på Uppsala Danscenter här i Uppsala. Och har dansat ungefär 10 år. Jag började dansa som 4-åring och höll på kanske en termin. Och sen så började jag igen sen jag var 6-7 år gammal och har dansat sen dess. Och jag dansar för stilar. Jag dansar ett jazz, ballett, hiphop, street. Massa olika stilar. Jag har haft liksom ballettperioder, hiphopperioder. Nu skulle jag väl säga att jag är inne i någon jazz, street-period ungefär. Men och dans för mig är verkligen, alltså det betyder allting. Jag älskar att dansa, jag brinner verkligen för dansen. Jag märker när jag har kommit från en danslektion så märker jag hur mycket energi jag har i min kropp. Alltså det är helt sjukt. Ja, så nu ska ni få se lite dans. Hejdå!